Ja, vi får vara valfritt. Men hoppa ut en bit. Och sen vill vi att ni kommer inte upp utan att ni ropar hjälp ordentligt nu. Och sen sagt ett namn personer med som hör där uppe. Ta i ordentligt nu. Jag kommer inte kunna andas. Tack det. Har ni någon som vill simma över så är det fritt fram. Jag vill inte sidan. Hoppa ur den och sen så ropa på hjälp, tack. Hjälp och sen så namn och personen har varit i kontrollen. Högt som hör allihopa. Ta tag i staven nu, så jävlar ni åt på varandra. Härligt. Ja, det får någon annan göra.